är det det här du har velat göra hela tiden? Och så har jag bara ätit massa konstig mat istället. Du kunde väl ha sagt det? Hej och välkomna ska ni vara till traumatisk julkalender lucka 23, dan före doppare dan. Och idag har jag en gäst med mig som inte brukar vara med. Skulle du kunna ta fram lucka 23? Nej, där. Där. Ja, ah, han hittar den. Det var den här. Ser du vad jag ser? Ja, det här är en burk. Det ser jag direkt. Jag tänker att det här är en läskig burk. Är du här för att du visste att det skulle vara en burk i? För att du vet att när det finns burkar i traumatiskt, då kanske det finns någonting som är gott för katt. Det är tur att jag inte är ensam i alla fall. Det här vet jag vad det är. Inälvsgrej tror jag. Det här är hase. Och det är en gegga med slem. Den är god att ta. I 2 minuter. Här är hasche hackat kött i kryddad sås. Vad bra att såsen är kryddad. Det är bra. Nötköttsinälvor. Lungor, hjärta, lever, njure. Det är 47% lunga, hjärta, lever, njure. Vad bra. Bäst före spelade någon roll ens. 1 år sedan gick den här ut. Alltså 1 år gamla inälvor. Vad håller jag på med? Är det bara jag som saknar hakpåsen helt plötsligt? Jag fick en kommentar för några videor sen om att personen trodde att jag hade på riktigt i smyg bytt ut alla mina burkar mot kattmat istället. Jag vet inte hur jag ska försvara det nu. Det här luktar bara kattmat. Och lite tomatpuré. Nu är det dags för hase. Den är lite... Ja, jo, absolut katten, jag förstår, men du får vänta. Jag hittade en liten bit här i burken som såg lite annorlunda ut jämfört med resten av det här orangea böset. Det är nog kanske en lunga. Eller orange, det är brun, gröd, rörg. Färgat. Jag hittade en ganska stor sån också. En sån här slurgdörgbit. Vad gör jag med mitt liv? Det står 2 minuter på burken. Och så jag går och mickar här 2 minuter. Så får vi se ifall jag vill dö mindre. Det kan inte smälla efter 10 sekunder. Du är mikroförstörd. Du luktar ju spy överallt. Nej, stopp. Jag kunde inte värma klart den för det sprängdes. Men det här på sidan är ju varmt. Det luktar som alla såna här burkar som jag har kört tidigare med typ så här inälvor. Allting luktar surt och tomatpuré och typ kattmat. Vi tar lite hase. Det är alltså bara liksom organ i det här. Och lite tomatpuré. För att skölja ner. Skål. Blod. Jag tror att den här har bäst före aldrig. Det är som en väldigt, väldigt gammal leverpastej med blodsmak och tomatpuré och bitar av grej. Det är ett ghosthår här också. Jag äter typ hellre det. Får du lov att vara lite grej? Jag kom på att den här gått ut så du får nog inte äta mer än så. Vi tackar för oss idag. Svider i hela halsen som att jag har kräkts i 3 år. Tack och hej. Lever.